Tjena, Jon här och jag är tillbaka på Youtube och den kommer ni liten spela.se video. Och idag så ska vi helt enkelt börja med att spela det här spelet som heter Stunt Skateboard. Och 3D också, man får inte glömma det. Det är ju 3D det här spelet som ingen annan spel. Det heter ju Stunt Skateboard, så jag förväntar mig att kunna göra jävligt nice stunts. Aj, fuck! Bröt underarmen. Jag kör vidare. Hardcore skater, what the fuck. Bröt höger arm. Han kör vidare. Han är en sån kung. Han är en sån kung och kör vidare. Riktig kungen. All right. Bröt vänster skenben. Oj my god. Och han kan ändå köra vidare. Den här killen är ju riktigt strong. Bröt vänster hand. Han kör vidare. Plåster party. What the fuck? Här är stunt. Stunt! Oh ho ho! Yeah boy! Jaha, men man har ju kunnat hoppa hela tiden. Ho ho! Ho ho! Ho ho! Ho ho! Yeah boy! Jag vill hoppa upp på en bil, det är nice. Aj. Men går inte det? Hej. Aj. Bröt revben. På en fot. Holy fuck. Det här är ju Mattes mursstunt. Där är perfekt. Perfekt. Ner för hela backen. Kom igen. Come on. All right. Och nu precis här ska vi hoppa. Och så landar vi. Nej. Det var ju det coolaste jag hade sett. Det var det sjukaste jag har sett. Nu ska vi köra lava, golv i lava. Fuck. Oh. Holy shit. Holy fuck. Okej, här, varje bänk. Ej, så här. Staket. Bänk. Staket, ja, ni fattar vad jag menar. Bänk. Staket. Bänk. Staket. Bänk. Staket. Bänk. Kom här. Nej. Så, men det var tyvärr allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den ändå. Grejen var att jag spelade in jättemycket mer, men jag tyckte inte att det var bra och jag ville ändå lägga upp videon. Så ja, jag har helt enkelt stängt av reklam för den här videon, för jag känner inte att jag liksom, jag vill inte ta betalt för liksom så kort och lite jobb. Eller ja, jag satt där flera timmar i och för sig, men så i alla fall, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om videon då. Så ni, jag har insomnat nu för att jag inte har någon tröja på mig. Så i alla fall, ni får ha det riktigt gött ändå. Så ses vi helt enkelt imorgon klockan 5 kommer jag börja livestreama. Så checka in på min YouTube-kanal då klockan 5. Så ska vi helt enkelt ses där. Och ni får ha det riktigt, riktigt gött tills dess. Så ses vi i nästa video och hej då.